Ja, hva har vi her da? Dette er like vi fant. Blåken. Ja. Han ser noe død ut, sier han. Ja, hva har vi her? Dette er like vi fant. Hei, skal vi høre noen bakgrunnseffekter? Lyder som ser det? Ja, selvfølgelig. Skal vi høre det? En liten host her og det. Det er et host her og det vi har. Et host for det, et kram. Ja, vi får det. Ja, hva har vi her? Ja, han er død. Fant han da like etterpå, gjerne, ja. At det var nettopp, var det ferske blod på stedet? Ja. Ja. Vi må jo ha noe mer enn det her. Ja, vi skal jo gjøre det, med en gang han skal ta han bakene på. Hæ? Okay. Du skal være med på filmen. Ja. Rekord, you bastard! Ja, sitte den her, sånn. Altså, saken er at pisking må være med i scenen fra han går. Så må være kontinuerlig. Det er sveibjørn, jeg mener. Gjør det. Gjør det, så tar vi med. Vi skal piske på sengen. Det kommer helt naturlig. Okay, jeg har tatt opp det der det er svei. Nei, men da får vi konkludere med at han har blitt kvelt. Og... Nei, da går bare jeg og skriver rapport, like er deres. Nå får vi bare konkludere med at denne grisen har blitt... Du, ok, ja. Nei. Susan, du, han er jo kvelt. Da konkluderer vi med en kveling. Noen har kvelt dette udyret. Grisen. Nei, grisen er deres. Gjør hva dere vet. Jeg skriver rapport. Kula litt! Hjelp meg, kjæring! Helvete, han er sikkert! Jeg har postet meg! Filmer. Ja. De følger ned der. Kanskje vi kutter det der da, og så går vi rundt. Nei, hva? Unnskyld. Unnskyld. Han der. Han. Ikke bruke opp på tripsen, du. Ja, men det er noe som tenker. Hjertgei, så må jeg inn på noen. Ja! Nei. Zoom inn på noe ultralykk. Hei. Ja. Hva herlig. Så pian du er ulvesatt. Se da. Ja. Hei. Sånn, Kristine. Hei, Kristine. Du må smile. Du må smile. Få se. Zoom deg inn i nesen eller noe sånt. Nei, jeg er nok av det for andre. Rekorder vi. Ja. Marianne? Hei, Marianne. Gi deg, vær så snill. Ja, men det er jo så... Hva er de andre ord? De filmer dere. De ser oss, liksom. Vi går bort. Hæ? Yeah.
Ja. Du har ikke hørt om... Har du hørt om terror? Terrorangrepet? Ja, det var visst to fly, så... Kjenner du Olga Helga? Ja, kjenner du Olga Helga? Kjenner du da Helga? Kjenner du Olga Helga? Nei, men jeg kjenner en Helga Olga. Har du Olga Helga? Nei, jeg tror ikke det. Ja, unge mann. Kjenner du Olga Helga? Ok, ja, men det greit nok til. Sitter du her? Jeg gravid! Er du gravid? Ja, fatter deg! Du kan ikke komme her og si at du er gravid med meg. Jo, det var noe faen med du som voldtok meg og fiske øynene i bilen. Brekken! Så er det litt missing scene her. Bilen stoppet, så kan meg og deg komme ut av bilen. Ja. Åh! Hvor er klart, da? Ja, men det var jo bare... Det var jo Bjarne! Ja. Hva var det skulle du si? Jeg kan ta, sånne, ta opp noe sånn her... Du vet sånn som det er på Hotel Cæsar, som er på piano sånn... Dow. Ja. Ta opp noe lyd sånn at vi har det når... Nei, Gråva. Mamma! Jeg begynner på særavne. Ja! Er du klar? 1, 2, 3, gå igjen! Men du tar den med her oppe, så vil jeg lefe hele siden. Ah, ok. Og så må jeg putte den i stikkontakten der borte. Nei, nå er jeg litt forsiktig. Ja. Jeg er redd vi må... Konkluderer med at han har gått bort. Hun har gått bort. Se lort vi drar på oss! Ja! Ja, nei. Hva er det? Ja, jeg holder på tål! Yeah.
password going to the blower. Yes, blower going in there. It's inside here. Det är kanske läget. Ja, den var ju kodan och så zoomar vi ut. Spanner du den upp samtidigt för vi börjar? Ja. På tre. Ja, om filmet ändå. Nej, men nu ska vi först spanna upp den och se om det går samtidigt. Jag spann där som inte gick. Ja, satt han här? Han gick till höjra! Kommer jag! Fem sekunder för att jag ser klar, okej? Okay? Nej, det är inte bröd sånt. Nej! Jag ser att det var på ett par veckor, det betyder filming. Tina? Ja, vi jobbar. Hur ser du vi jobbar? Ja. Kan jag kolla lite igen på nu? Ja. Får ingenting. Nej, den är fin. Ska du ha med The Great Star? Vi måste löpa efter honom nu. Löp efter honom upp trappan. Ja. Ha det bra. Ha det, ja. Ja. Bra, Jan. Vi lagar film. Ja, vad gör du på? Nu är vi med oss i den här kostymen idag. Det blir samma måte. Jag ser den gången, den härlig fotgången. Ja. Ja. Ha det bra idag. Får jag göra. Jag filmar så. Jag flyttar då. Det är du som står här. Det blir bra detta. Åh, det är så grej nu. Sånt om och kul. Sånt om det är en tvilsom tv-stjärn. Sånt om och kul. Vi har ju lagt en sång här. Jag har en skräckscen här. Var det kväll eller längre? Vad var det du svarte i klassrummet? Det var sånt du lagt i femte klass. Du är en kille med, så är du snackande. Jag spelar med honom och tjafnar, jag har inte sagt någonting. Och så är du sikker på att du inte vill ha med honom. Ja, för jag tror att det ska vara med honom i helgen. Damer ja. Ja, men kan du ha en annan? Hur är det? Vi får inte. Det gör ingenting om du går på Kino med från du har damer. Jag tror jag var alla kommer med damer. Jag tror det är så osäkert. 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 Hon fick små pär nu. Får jag lov att sätta på mig nu då? Gud, jag är inte vant att köra med folk bakom. Ja. Bål för mig då. Vad får det igår? Nej, jag vet inte. Men detta är rätt att ha på bål. Är mig och dig en dag nu? Nej, jag tror inte då. Åh, vär så snäll. Nej. Jag älskar dig ju. Åh, jag. Nej, då är jag inte. Vär så snäll. Jag halvade. Du mår inte gå ifrån mig. Spela. Ja, nu kom se till dig. Du mår inte gå ifrån mig. Ska vi spela in? Du måste gå ifrån. Du måste gå ifrån mig. Måste se in i kameran, Enzo.
Du, gå in och så hyvar du lite vann i munnen. Där, bara vann. Man har lite vann i munnen. Kom, det går ju. Oj, ja. Det är bra. Ja, men du svarar då. Oh yeah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Och då kan vi icke mer. Applåder. Det är dejligt.